Ska vi titta på några exempel då, så har vi faktorisera funktionen f av x är lika med x upphöjt till 2, och där har 4x subtraherar med 5. Så har vi, om ni kan inte se den, ni kan deklarera den här som är lika med 0 så att ni får använda PQ-formeln, men jag ser här redan. Det finns, jag ska lära er lite. 5 kan jag faktorisera genom att 5 multiplicera 5 och 1. Den negativ 5 där. Eller 5 multiplicera med negativ 1. Och sen när jag skulle addera den, när jag adderar negativ 5 och 1 så får jag 4. Negativ 4. Och när jag adderar den här också, 5 subtraherar med 1 är 4. Den där 4 motsvarar den här 4 här. Om man har hittat den, det betyder att den här är en faktor. Så jag kan faktorisera på det här sättet, det här. X subtraherar med, adderar med 5. Och sen x subtraherar med 1. Det var min faktor. Det vill säga, jag har redan faktoriserat det. Men ska vi titta, om ni är inte vana att faktorisera, så ni kan göra på det här sättet. Ni ska leta efter nollställe. Så om ni kan omvandla den här till lika med 0. Alltså nollställe. PQ-formeln säger så här. Negativ 4 dividerat med 2 plus minus rutan ur. Så har vi 4 dividerat med 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 5. Så har vi negativ 2 plus minus rutan ur. Den här blir 4 plus 5. Så har vi negativ 2 plus minus. Den här är 9, rutan ur av den är 3. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 5. Och x sub 2 är lika med negativ 5 och positiv 1. Och det vill säga x plus 5 är lika med 0. Och den har också x minus 1 är lika med 0 som vi har sett här. Så den här är en faktor, är en funktion i faktorform, heter det. Så det finns olika sätt. När ni har gjort den här nu så kan ni faktorisera. F av x är lika med x är där med 5. X subtraherar med 1. Ett annat exempel, figuren visar grafen till en andra grads funktion. Skriv funktionen i faktorform. Ska vi titta. Vad ni behöver göra är, vi ska skriva här, f av x är lika med k multiplicera med x addar med a. Och sen har vi x addar med b. Ska vi titta. Nollställena är x är lika med negativ 1, det vill säga x är därmed 1 är lika med 0. Om man löser den. Den andra, x är lika med 2. Det vill säga x minus 2 är lika med 0. Då har vi redan där. F av x är lika med k multiplicera med x är därmed 1 multiplicera i parentes x subtraherar med 2 i parentes. Nu ska vi leta efter k bara nu. Och k-värde kan vi hämta genom att använda den här punkten, 0 och 4. Så har vi 4 där, k och sen 1 multiplicerar med negativ 2. Så har vi negativ 2k är lika med 4, dividerar med negativ 2. Negativ 2, så har vi k är lika med negativ 2. Då har vi i faktorform då, a här nu, f av x är lika med negativ 2, multiplicerar med x, adderar med 1, sen x subtraherar med 2.
Och i B, vi skulle göra den i utvecklad form. Så har vi den, f av x först, är lika med negativ 2. Och sen har vi den, x upphöjt till 2, vi multiplicerar dem. Sen vi har negativ 2x. Sen vi har positiv x. Sen vi har negativ 2. Då har vi, och sen vi multiplicerar in, så har vi negativ 2x upphöjt till 2. Sen den här blir bara negativ x, så har vi adderar med 2x. Den här bara negativ x, de här två. Och så har vi bara negativ x. Så negativ 2 multiplicerar med negativ x är positiv 2x. Sen vi har positiv 4. Den här som är i utvecklad form. Och jag säger lika till för det här avsnittet. Som sagt, jag ska lösa alla uppgifterna och jag hoppas att ni lär er lite grann i alla fall från mina lösningsförslag. Lycka till!